jag upp, vad ska jag göra för något? Jag vet att jag har världens glas med bus på kött. Jag låg inne på Sankt Göran, inne på bruksgiften här från Lusanus där. Och jag håller på att trixa med sprit och det. Då kommer bara leva en bast, eller fy fan. Okej, jag krukar på rätt träffet och det är lösen. Okej, nu blir jag upp, känner mig av en taskig själv. Jag vill ha reda på fan är frågan om någon gång. Jag vill leva några bästing. Usch. Usch. Jag vill reda på proven så om jag ska vara kvar eller hur fan det blir. Har jag någon knas på proven så som du säger nu så då vill jag vara kvar. För jag vill bli frisk. Nej, skit, jag vet inte det. Jag tycker jag får honom för det. Utfrysning är det. Klart om man hade fått som man hade tänkt sig så kanske man hade haft en liten framtid att titta framåt i alla fall.